Kristoffer, matchvinder her mod Horsens til sidst. Prøv at tale os igennem den afgørende scoring. Ja, man skulle vilja säga att vi har tränat på den massa gånger i träning, men det har vi inte. Så att det är lite missförstånd. Drajer ger mig en liten blick så innan. Men jag förstår inte helt vad han menar, men det blev ju gott, det blev super. Till Erik, och så headade Erik den till mig perfekt, och så får jag lagt den in med vänstern, så att det var superdrejligt. Det virkede som en lidt rodet kamp, hvor at, vi aldrig helt fandt vores spil, men alligevel så det vigtigste var, at vi fik de 3 point. Hvordan så du kampen inden fra banen? Nej, men samme som dig. Jeg synes, at Horsens gør det godt. De gør os lidt frustrerende, og vi får ikke helt til vårt spil. Vi skapar stedvekst chanser, men nej, alltså inte någon superkamp, men det är också svårt nu när vi spelar så många kamper och hårda kamper, så är det är svårt att vara på 100% varje nästa kamp, men stedvekst så ska man ta de 3 poängen, och nu syns jag här i Superligan mot EGF och här mot Horsens, så spelar vi 2 icke-superkamper, men vi tar stedvekst 6 poäng, och det är ju där fotboll handlar om. Vi vet att vi kan spela supergott, och vi vet att vi har kvaliteten. Tidigare måske har vi, om man kickar till Berlitt, så mot Viborg spelar vi supergott måske mer än en halvlek och får kun 1 poäng. Nu så spelar vi lite sämre måske, men vinner kampen. Så att, det är det som är det viktigaste. Som du siger, vi begynder at vinde kampene mere kontinuerligt. Vi kravler også stille og roligt op i tabellen. Mm. Der venter en masse vigtige kampe i Europa og Pokal og Superliga. Hvor optimistisk er du i forhold til den næste måneds tid inden pausen? Nej, men väldigt optimistisk. Jag tror hela hållet och klubben är. Vi jobbar måske inte så hårt på träningsbanan nu, men det är fokus på varje kamp, och vi går in 100% i varje nästa kamp, och jag syns nu vi är obesegrade i 7-8 kamper, tror jag, och det är ju en god väg att gå, men sen har vi stadigväck steg och bli ännu bättre, men nej, det går fint, och jag syns att vi ska ta vi och bara bli bättre och bättre.